God förmiddag och varmt välkomna till SNS. Klimatförändringarna sätter press på vårt energisystem. För att nå ett system som är kompatibelt med uppsatta klimatmål visar flera scenarioanalyser att elens betydelse för samhället är stort och kanske framförallt inom industrin och transportsektorn förväntas öka under de närmaste åren och decennierna. Men hur mycket kommer elbehovet öka? Vilka antaganden är vi utgår från i modellerna? Och framförallt, vad blir effekten på vårt kraftsystem? Till dagens möte har vi bjudit in Lovina Lundström som är divisionschef på Svenska Kraftnät för att berätta om hur de ser på de här frågorna utifrån deras långsiktsanalys som släpptes i våras. Ni kommer därefter få en kommentar från Fredrik Hedenius som är biträdande professor i fysisk resursteori vid Chalmers. Han har bland annat forskat kring strategier för att minska klimatpåverkan från just energisektorn och i sin forskning själv jobbat med scenarioanalyser. Analyserna som ofta sträcker sig flera decennier fram i tiden är förenade med stor osäkerhet. Samtidigt måste våra politiker fatta beslut idag för att kunna påverka morgondagens energisystem. Hur förhåller sig våra politiker till de här analyserna? Och hur vill de att vårt framtida kraftsystem ska se ut? Med oss för att diskutera det här har vi Lars Hjelmered som är närings- och energipolitisk talesperson för Moderaterna. Vi har också med oss Lorenz Tovatt som är klimat- och energipolitisk talesperson för Miljöpartiet. Vi avslutar seminariet med ett gemensamt panelsamtal där vi även välkomnar Åsa Pettersson in i samtalet. Åsa är vd för Energiföretagen och kommer ha möjlighet att dela med sig av energibranschens samlade perspektiv i de här frågorna. Jag vet att alla ni talare redan är med oss och jag vill hälsa ett varmt välkommen till er. Jag vill också hälsa ett varmt välkommen till er i publiken. Det är många anmälda till dagens möte, över 200 personer. Vi ser gärna att ni deltar under dagens möte genom att ställa frågor till våra talare. Det här kan ni lättast göra genom att trycka på knappen för Q&A och ställa en skriftlig fråga. Försök hålla den kort och koncis och tänk på att skicka in den i tid så kommer jag ha möjlighet att väva in den under dagens samtal. Mitt namn är Therese Lind och det är jag som kommer leda dagens möte. Jag håller bland annat i forskningsprojektet Framtidens energisystem här på SNS och det är också inom ramen för det här projektet som dagens möte arrangeras. Ni är varmt välkomna att dela det som sägs här idag på sociala medier. Då är vi jätteglada om ni kan använda hashtaggen SNS-kunskap. Och med det sagt så tänker jag nu att jag tar att lämna över skärmen till Lovina Lundström. Välkommen in i bild, Lovina. Tack så mycket. Då ska jag bara välja rätt bild att dela. Ja, osäkerheten kring framtiden är stor. Så det räcker inte längre med enbart ett best view-scenario kom vi fram till. Och huvudsyftet med att ta fram olika scenarion som vi har gjort är att spänna upp ramarna kring möjliga utfallsrum till följd av de olika framtida utvecklingsvägar. Vi vill identifiera vilka utmaningar elsystemet kan ställas inför så att vi kan ta fram både robusta och flexibla åtgärdsplaner som kan hantera de här olika framtida utfall. Men när vi utvecklade vår scenarion började vi med att bygga upp olika storylines, till exempel klimatneutral industri och havsbaserad vindkraft får stort genomslag i de omfattande EU-satsningarna. Och i nästa steg så kvantifierade vi de övergripande storylines genom att sätta siffror på elanvändning, bränslepriser, installerad effekt, olika produktionsslag och så vidare. Och kvantifieringen är en iterativ process där både simuleringar ingår för att till slut få ett konsistent scenario. Och de här scenarierna används för att identifiera framtida behov och utmaningar i det framtida kraftsystemet. Så att vi kan utreda olika åtgärdsalternativ i den samhällsekonomiska analysen. Men också för att få ett proaktivt arbetssätt. Och i vår långsiktiga marknadsanalys så tar vi fram fyra olika scenarion. Och gemensamt för de fyra är att behovet av el ökar. Och grunden för det är att möjliggöra omställningen från ett samhälle beroende av fossila bränslen till ett energisystem med noll nettoutsläpp av växthusgaser. Längst ner ser ni en gul linje, ett småskaligt förnybart scenario med lägre elbehov än de övriga.
en antagen stor utbyggnad av solkraft och antagen ingen kraft, kärnkraft från och med år 2045. Den rosa röda linjen strax ovanför är färdplaner mixat. Här är EBO baserat på de färdplaner från Fossilt Sverige och det är blandad produktion med en betoning på landsbaserad vindkraft. Den lila linjen, elektrifiering planerbart, där ser vi en kraftig ökning av elbehovet och utbyggnad av samtliga kraftslag, inklusive ny kärnkraft. Och det fjärde scenariot, elektrifiering förnybart, den gröna linjen överst, där ser vi en mycket kraftig ökning av elbehovet. Vi ser en stor utbyggnad av förnybar, icke-planerbar produktion, en stor andel havsbaserad vindkraft och ingen kärnkraft från och med 2045. Och i scenarierna varieras elbehovet beroende på bland annat omställningstakt, vägval, energieffektivisering, digitalisering, importberoende gentemot självförsörjningsgraden och i vilken utsträckning till exempel biobränslen utgör en del i energimixen. Och i scenarion med lägre elanvändning spelar både energieffektivisering och hushållande av resurser en stor roll för uppfyllelse av klimatmålet. Samt att förädling av råvaror, till exempel järnmalm, i större utsträckning beräknas ske utanför Sveriges gränser. Och i de två scenarierna med högre elanvändning så antar vi att Sverige i högre grad exporterar klimatneutrala produkter, vilket då bidrar till att kraftigt minska utsläpp av växthusgaser utanför Sveriges gränser. Gapet som vi ser är står framförallt industrin för 75%, och det är framförallt Norrland som står för en stor andel av ökade elbehovet, och då är framförallt inom järn- och stålindustrin. Och i scenarierna varierar produktionskapaciteten för olika kraftslag för just skapa en bild av hur olika tänkbara utvecklingsvägar påverkar vår verksamhet. I småskaligt förnybart så är det stort fokus på att hushålla med resurser, men även en ökad självförsörjande grad. Och i simuleringen antar vi en kraftig utbyggnad av sol samt en avveckling av samtliga kärnkraftsverksreaktorer till år 2045. I färdplaner mixat är det de förnybara kraftslagen som växer och landsbaserad vindkraft kompletteras med havsbaserad. Sol ökar, men inte lika mycket som i småskaligt förnybart. Och produktion från kraftvärmeverk antas minska. Och i scenariot livstidsförlängs två kärnkraftsreaktorer för drift efter 2050. I scenariot elektrifiering planerbart, där ökar elanvändningen kraftigt. El inom kemiindustrin, transportsektorn samt framställning av gröna bränslen till bland annat luftfart. Elektrifieringen för industrin är i detta scenario inte lika omfattande som det fjärde. Och i detta scenario är klimatmålen fortsatt i centrum för politiken, men fokus är på koldioxidutsläppen snarare än det förnybara. Och sen i scenario elektrifiering förnybart ser vi störst ökning. Fokus är på förnybart och förnybart i kombination med vätgas. Och den är även en källa till flexibilitet kombinerat med batterier för mer kortsiktig lagring. Och notera att vattenkraften antas vara konstant och stabil i samtliga scenarion. Så det var några förutsättningar. Nu ska vi titta på några simuleringsresultaten. Och de visar en minskad årsenergibalans i Sverige. För samtliga scenarier med undantag för färdplaner mixat så minskar Sverige på årsmedelsbasis stor överskott på el kraftigt. Detta främst som en följd av ökat elbehov och med undantag för scenario elektrifiering planerbart minskad produktion från kärnkraft. Vi har lyft ut el till vätgas från övrig elanvändning. Och i denna kategorin ingår det framförallt behovet för järn- och stålindustrin och framställning av gröna bränslen.
Notera att i scenarier med hög andel vind- och solkraft så uppstår en hel del timmar med elöverskott. Och vi ser en möjlighet att detta överskott kan utnyttjas för vätgasproduktion i anslutning till produktionsanläggningarna. Priset. Slutsatsen är att årsmedelpriset kommer att variera stort beroende på vädret. Och i figuren så har vi de simulerade årsmedelspriser för Norden. Och de svarta klamrarna visar spannet, jag har markerat det högsta och det lägsta, mellan det väderår som ger högst årsmedelpris och det väderår som ger lägst årsmedelpris. Och detta visar att årsmedelpriset varierar stort beroende på väder. Framförallt här i Norden där tillrinningen för vattenkraften har stor betydelse. I Sverige får vi relativt lågt årsmedelpris i scenario småskaligt förnybart där den lägre elanvändningen tillsammans med en stor andel av produktion av förnybar billig el pressar priserna. Och i de båda elektrifieringsscenarion har Norrland de högsta priserna 2045 och i samma scenarion är det södra Sverige som har lägst priser. Men utöver inverkan från väderåren har även elpriserna i Europa en stor påverkan på det nordiska priset och störst roll spelar det tyska priset. Även om utökad överföringskapacitet till Storbritannien innebär även att det brittiska priset får större betydelse för de svenska och nordiska priserna. I rapporten visar vi också årsmedel för nettoutbytet av el mellan Sveriges elområden samt mellan grannländerna. Notera dock att det är ett nettoutbyte som redovisas och en låg siffra kan faktiskt i praktiken innebära full utnyttjande grad. Men vi ser att det på årsnettobasis fortsatt kommer överföras stora mängder el från norr till söder. Men till skillnad från idag så kommer en större andel av produktionen i SE2 då vägen norrut istället för att tillgodose det ökade behovet av el i Norrland. Och för scenarioelektrifiering planerbart har balansen på årsbasis också stärkts i södra Sverige vilket både minskar behovet av att överföra el söderöver och innebär att mer kraft handlas i norrgående riktning över snitt 2. Och idag är det mycket ovanligt med flaskhalstimmar som uppstår på snitt 1 i norrgående riktning. Men detta förekommer i simuleringen i stor utsträckning, framförallt i de elektrifieringsscenarion som en följd av det ökade elanvändningen som vi har antagit i Norrland. Och i scenarion ökar även andel tid med flaskhalstimmar i norrgående riktning över snitt 4. Och flaskhalsar uppstår främst i scenario elektrifiering förnybart där stor andel havsbaserad vind stärker balansen i södra Sverige. Och genom att simulera varje timme och jämföra tillgänglig produktionskapacitet och importmöjlighet med förbrukning så utvärderar vi risken för effektbrist för varje elområde. Vi skapar också slumpmässiga avbrott både i produktionsanläggningar och i överföringsförbindelser. Vi har bedömt effekttillräckligheten med både den statiska metoden och den probabilistiska metoden. Och kortfattat så visar den statiska metoden importbehovets storlek, det vill säga man tar inte hänsyn till andra länder. Och den probabilistiska metoden visar antal timmar då import inte räcker till. Och traditionell statisk metod utan flexibilitet inkluderat i elanvändningen ger ett extremt stort importbehov. Vilket ytterligare visar på vikten med flexibilitet. Men även analysen visar på stort importbehov vid en topplasttimme år 2045. Och då särskilt i scenarierna småskaligt förnybart och elektrifiering förnybart. Även i den probabilistiska metoden visar modellresultaten att flexibilitet är nödvändig för ett fungerande kraftsystem. Och i elektrifieringsscenario med utfasad kärnkraft visar simuleringsresultaten effektbrist även med flexibilitet. De viktigaste slutsatserna
Ja, gemensamt för alla fyra scenarion är att behovet av el ökar. I scenarion så varierar vi elbehovet baserat på ett antal olika parametrar. Men med tanke på den snabba utvecklingen vi sett under de senaste året eller senaste månaderna till och med, till exempel när det gäller elektrifiering av industrin, är det dock ingen omöjlighet att behovet av el kommer att bli än större än vad som har antagits i scenarion. Så för att klara omställningen är det även avgörande att utbyggnaden av produktionskapaciteten går i takt med det ökade behovet av fossilfri el och att mer flexibilitet tillkommer. Scenarierna visar också på ett annat kraftsystem än vad vi är vana vid idag. En kraftig elektrifiering leder till bland annat en förändrad prisbild och andra kraftflöden. Elpriserna blir i regel mer volatila och kopplas i ännu större utsträckning till variation i produktion. Därmed blir kraftsystemet mindre förutsägbart och då ökar risk för möjliga felfall. Analys av marginalnyttan i rapporten visar att snittförstärkningar indikerar nytta med ökad överföringskapacitet. Simuleringsresultaten visar på ett fortsatt stort behov att överföra el i en nord-sydlig riktning över snitt 2. Och elektrifieringen av industrin i norra Sverige och utbyggnad av havsbaserad vindkraft i södra Sverige innebär dock att det i vissa scenarier uppstår en stor andel flaskhalstimmar för norrgående handelskapacitet för snitt 1 och 4. Och marginalnyttan indikerar även generellt en ökad nytta med överföringskapacitet mellan Sveriges områden och med våra grannländer. Vidare så ser vi att flexibilitet i elanvändningen är avgörande och nödvändig för ett fungerande kraftsystem 2045 med en hög elektrifiering samt att behovet av import ökar. Utvecklingen som vi beskriver i våra scenarion innebär ökade utmaningar med att upprätthålla systemstabiliteten. Lägre andel synkronproduktion ansluten till transmissionsnätet ger lägre rotationsenergi i kraftsystemet samt minska möjligheten att spänningsreglera och att motverka effektpendlingar om vi inte vidtar andra åtgärder. Och den nuvarande teknikutvecklingen pekar dock mot att kraftelektronik som designas på rätt sätt kan tillföra viktiga egenskaper och förmågor till kraftsystemet. Och på kort sikt behöver vi utreda om det krävs installationer av synkronkompensatorer för att på driftsäkert sätt möjliggöra fortsatt expansion av vindkraft och annan kraftelektronikansluten produktion. Och på lång sikt ser vi att det är teknik- och kostnadsutvecklingen som kommer att avgöra vad som är den mest driftsäkra och kostnadseffektiva lösningen. E-baserad produktion av vätgas kan komma att spela en mycket viktig roll i framtidens energisystem. Vätgas är viktig för omställningen från fossila bränslen i både transport- och industrisektorn, men också för att ersätta fossilgas i andra sektorer samt möjliggöra utbyggnad av förnybar, icke-planerbar produktion. Och sist men inte minst, analyserna över hur miljöanpassning av den svenska vattenkraften kan påverka kraftsystemet visar vikten att man tar hänsyn till behovet av en effektiv tillgång till vattenkraftsel när man sätter både stad- och normsättning. Det var i stort vår långsiktiga marknadsanalys. Så jättemycket Lovina för den presentationen. Jag tänker att jag ska ställa lite frågor till dig och bara passa på att säga till publiken igen att det finns all möjlighet för er att komma med frågor, så ha det i åtanke. Jag tänker under hela seminariet att vi ska ha lite dubbla perspektiv. Dels mer generellt på prognos- och scenarioarbetet, men också på de resultaten du presenterar. Men om vi börjar lite mer kring det här generella. Hur vill du att den här typen av underlag som ni tar fram ska användas av olika aktörer? Vad är er förhoppning? Ja, men dels så vill vi skapa insikter om att osäkerheten kring framtiden är stor. Att vi ser ett mer sårbart kraftsystem framöver som behöver mycket mer flexibilitet. Där vi ser förändrade prisbilder
och vi ser andra kraftflöden och kraftsystem blir mindre förutsägbart. Men också att överföringskapaciteten måste byggas ut i mycket snabbare takt än vad det gör idag. Hur, ni är ju långt ifrån de enda som tar fram den här typen av långtidsanalyser och så. Hur förhåller ni er till andra analyser som finns där ute från olika aktörer i ert arbete? I fossilplanen mixat så använder vi just de färdplanerna från Fossilfritt Sverige. Och vi tar in de andra analyser som görs. Generellt kan man säga att samtliga pekar på samma trend, det vill säga ett ökat elbehov framöver. Och där ser vi också väldigt tydligt i de anslutningsbegäran vi får in att det är ett extremt högt tryck sedan 1-2 år tillbaka. Så det är verkligen här och nu. Spännande. Jag tänker att jag också skulle vilja fråga lite mer om själva innehållet. Och i våras när ni släppte den här analysen då, så skrev bland annat Svenska Dagbladet att det kunde beskrivas som en skräckis på kanslisvenska. Hur ställer du dig till den typen av, är det så man ska läsa resultaten som presenteras i den här rapporten? Eller? Ja, bortsett från att vi har olika ordval så tycker jag nog att Peter Wennblad fångade helt klart de utmaningar som vi har pekat på med vårt kansli svenska eller myndighetsprovsen. För det är allt mer krävande att hålla kraftsystemet i normal drifttillstånd med både rätt spänning, frekvens och effekt. Och höga elpriser kommer att ha mycket större volatilitet. Flexibiliteten eller ransonering är ordet som används i artikeln. Den innebär förvisso att när det är flexibilitet så får ju kunden ersättning för sin flexibilitet, vilket är positivt. Å andra sidan så behöver man vara medveten om att det belastar kollektivet i sin helhet med en extra kostnad och att importberoendet ökar. Är det någon av de här förändringarna som är liksom extra utmanande för er som så att säga systemansvarig myndighet? Det som är extra utmanande är att förändringar sker på alla plan. Vi ser både förändrade produktionsparken där man har meddistribuerad annan typ av kraftslag, annan typ av planerbarhet och samtidigt en enorm ökning av elektrifiering. Och de två behöver vi parera, vilket är extremt utmanande. Just det. Om jag ska ta med mig någonting in till panelen med våra politiker strax, vad är det någonting som du verkligen vill trycka på och att de borde ta med sig till sina beslut i närtid? Ja, det skulle vilja peka på, vilket de redan vet, jag vill ändå säga det en gång till då, att det här, kraftsystemet och energibranschen behöver långsiktig och genomtänkt plan och den sträcker sig över mandatperioder. Det finns inga snabba lösningar och man behöver också förstå att även till synes mindre beslut kan ha en påverkan på andra faktorer som till slut slår ganska hårt mot energisystemet och därmed samhället. Är det något särskilt beslut du tänker på där till synes mindre beslut eller? Nej, vi kan ta ett exempel. Det var två stycken som kom ganska snabbt. Det var att locka datahallar till Sverige, vilket i sig var väldigt positivt. Men att få en storförbruk på 300 megawatt på ett ställe där vi inte haft den kapaciteten och man hade ingen bråttom. Det räckte med 6 månader. Våra ledtider ligger på cirka 10 år. Det är svårt att kombinera. Samt nedläggning av lokal elproduktion i och med att man tog bort rabatten för energiskatten för kraftvärmeverks elproduktion. Just det. Toppen. Då tar jag med mig det och du kommer tillbaka till vårt gemensamma panelsamtal lite senare. Tack Lovina. Nu skulle jag i så fall vilja välkomna Fredrik Hedenius in i bild. Hej Fredrik. Hejsan. Tanken är att du ska få ge en liten kommentar på det du hört utifrån din roll som forskare. Så jag lämnar ordet till dig. Tack så mycket. Ja, det är alltid spännande att ge lite så här spontana reflektioner på någonting. Jag ska försöka dela några bilder jag har. Men jag ska först säga att den här biten vad gäller att transmission kommer bli väsentligt viktigare för att hantera egentligen lite oberoende av vilket elsystem vi kommer ha i framtiden och med större efterfrågan. Det tänker jag är en viktig insikt och framförallt eftersom ledtiderna är så pass långa så behöver detta planeras för att kunna hantera. Men det finns en del, en sak som jag kanske, det är lurigt att se på framtiden för det är olika saker som styr. Det ena är såklart
politik och vad folk uppfattar om saker och ting. Det andra saker som styr är också kostnader. Det är så är någonting väldigt mycket billigare, så tenderar systemet att dras mot det. Och jag vill bara som lite bakgrund då, visa den här kostnadsutvecklingen på förnybar el. Här har vi PV då, solceller, CSP, Concentrated Solar Power, det är de har så här speglar, det kan man bara använda ökna, så det är inte så intressant, eller ja, typ ökna, intressant för Sverige. Och så har vi vindkraft på land och vindkraft till havs. Och det vi kan se här på alla de här kostnaderna har sjunkit väldigt mycket över tid. Det är fortfarande så att vindkraft till havs är väsentligt dyrare än vindkraft på land. Den här kostnaden för solceller, det gäller ju inte riktigt svenska solförhållanden. Så jag tycker de analyserna ni har gjort är liksom rimliga utifrån att det är vindkraft till land som är stort, men det är också väldigt mycket vindkraft till havs. Och det är ju såklart frågan, vad är det som säger hur mycket vi får av det ena eller det andra? För det är ju grunden, och vi har fått ökade efterfrågan, så ska vi tillgodose den elen på något sätt. Och det finns inte så jättemånga spakar att röra på. Det är ju egentligen kärnkraft. Och så är det vindkraft på land eller vindkraft till havs. Det är egentligen de tre som är man kan leka med. Och kärnkraften, dess främsta problem förutom politiska diskussionen är också kostnader. Kärnkraftens kostnader ser inte ut som den här, utan snarare har varit ökande om man bortser från Sydkorea där man faktiskt har fått fart på kärnkraftsindustrin. Så att det är liksom, gör kärnkraften i vissa avseenden svårare. Det som är problem med då vindkraften istället, det är ju det som lyfter fram med att det blåser inte alltid. Hur dyrt blir det med flexibilitet? Det är det ena problemet. Och det andra problemet är, var ska vi ställa all denna vindkraft? Här tänkte jag bara visa en bild på det här med, vi har helt en heldragna linje. Det här är en modellering över hela Europa. Och då kostnaden för att lägga till ytterligare lite förnybart i systemet. Och i ena fallet, den heldragna linjen, så får man bygga ut transmission. Men i den sträckade linjen så får man inte bygga ut transmission. Och det man kan se här är ju, om man inte får bygga ut transmission, hur mycket dyrare systemet blir. Och framförallt att komma upp till på Europanivå så där 80-90% förnybart. Det är väldigt dyrt om man inte har möjlighet att bygga ut transmission. Så för att hantera framförallt vindkraft, för solceller är batterier viktiga, men för vindkraft så blir transmission väldigt viktigt för att inte kostnaderna ska skena. Det jag lite grann saknar i den här rapporten, det är omvärldsanalysen utanför Sverige. För jag skulle kunna göra, det här är väldigt schematiskt, men jag har försökt ändå, om man tänker i Sverige, har vi på ena axeln, bygger vi ut kärnkraft eller bygger vi ut förnybart? Och sen har vi Europa, bygger man ut kärnkraft i hög utsträckning där eller bygger man ut förnybart? Och de här boxarna då säger någonstans, hur intressant är det med transmission? Har vi kärnkraftsbaserade system i Sverige och i Europa, ja, men då är inte transmission speciellt intressant. För att elpriserna kommer vara ungefär på samma nivå och det är bättre att sköta det i sitt eget land. Om Europa går för hög grad kärnkraft eller koldioxidlagring till exempel, men Sverige har ett hög grad förnybart system, då kommer transmission vara framförallt intressant för import, för att hantera det som vi hörde om här, hantera de här timmarna där vi har dålig, där vi behöver efterfrågan och flexibilitet för att hantera situationen. Jag kommer tillbaka till den frågan. Men om Europa istället satsar på ett förnybart system, men Sverige satsar på kärnkraft, det har jag simulerat också, då blir Sverige intressant som en exportör av kraft istället på de här timmarna som finns i Europa. Och både Sverige och Europa går åt med förnybart system, så blir det i väldigt hög grad en ömsesidigt beroende med både import och export. Men någonstans i liksom tre av fyra fall här så ser jag att transmission blir väldigt viktig. Jag undrar dock en fråga där till hur ni har tänkt runt efterfrågan och flexibilitet. För ett alternativ till efterfrågsflexibilitet är ju att helt enkelt ha en stor mängd kanske vätgas eller biogasturbiner som används ganska få timmar om året. Och jag tror att den typen av system behövs. Det är inte så mycket energi, men det är mycket effekt de här timmarna. Och när vi har räknat på det
är inte det så där jättedyrt för systemet som helhet. Så antingen har vi efterfrågad flexibilitet eller har vi en supply-flexibilitet, alltså tillförselflexibilitet. Och har vi ändå mycket vätgas som produceras i samhället, att då vissa timmar avleda en del av den vätgasen för att ge kraft de här peak-timmarna, tänker jag kan vara ett väl så intressant alternativ som att använda efterfrågad flexibilitet. En annan som var gärna som jag inte vet om ni simulerar är att använda bilbatterier för att stabilisera nätet och ge kraft när det behövs. Det är en annan sån här version som man har tittat en del på. Men det andra problemet med vindkraft då, det är var ska den stå någonstans? Och vi har gjort lite analyser på det här. Och här är en bild på hur stor är andel av en kommun som är där man använder som, av marken som används för vindkraftsparker. Och så fick man se här att det finns några kommuner här som har någonstans runt 5% av sin mark som används för vindkraftsparker. Och sen är det då många som har ganska lite, bara någon enstaka procent, och de flesta kommuner har ingen vindkraft alls. Och ska vi klara av den här typen av expansion av vindkraft som vi har sett i de här scenarierna, så kommer fler kommuner behöva röra sig utåt här mot kanske upp mot 10%. Vilket, vill jag försöka sluta nu, Therese? Om man tittar på USA, så totalt sett inte har så jättemycket vind, men här har vi faktiskt en hel del kommuner med upp mot 10, även 20% vindkraft. Frågan, hur kan vi få ihop det i en situation där motståndet mot vindkraften ökar? Och den tillförselsidan tänker jag är viktig att tänka på här. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Fredrik, för de reflektionerna. Jag tänker att vi sparar frågorna till dig och att du, Lovina, ska få möjlighet att svara på de reflektioner du gjorde alldeles strax. Men vi måste gå vidare i programmet och ta in våra politiker i tanken. Så jag säger välkommen in i bild till Lars Hjelmeren och till Lorenz Tovatt. Varmt välkomna. Tack så mycket. Tusen tack. Hej. Hur reagerar ni på det som både Lovina och Fredrik har tagit upp hittills? Har ni några reflektioner ni direkt vill dela med er av? Om vi börjar med dig, Lars. Jag tycker att det är bättre att ju fler analyser av det här slaget som vi får när vi ska fatta olika former av politiska beslut. Sen ska man ju veta att både det Fredrik Hedenius säger och Lovina Lundström, den typen av prognoser, alla kommer slå fel på olika sätt. Man kan dividera om ingångsvärden, resonera om olika delar i detta och resultat. Men när det kommer underlag från en myndighet med den tyngden det är, när det kommer från externa som kan vara IVA, Svenskt Näringsliv, energiföretagen eller andra, så bidrar det, tycker jag, med viktig kunskap och underlag för mitt och andras beslutsfattande som kommer framåt. För det är klart att i detta så paras det ju senare naturligtvis med politik. Det är viktigt för mig och Moderaterna, en kraftfull ekonomisk utveckling som vi parar med en grön omställning. Det är klart att jag tar intryck av mycket av det som kommer nu kring behovet av att fatta en del beslut för att elen ska finnas där. Jag kan gärna komma in på en del invändningar som finns, begränsningar i modeller och invändningar i det som till exempel Svenska kraftnät har sagt också. Men låt oss göra det. Men vi släpper in Lorenz först, vad du har för... Hur ser du på det här med underlagen som kommer? Hur använder du det i din vardag, så att säga? Ja, men först och främst tack för att jag får vara med här och vad spännande seminarium. Och angeläget naturligtvis. Jag tycker att det är, precis som Lars, tycker att det är bra med sådana här underlag och det är viktigt att vi som beslutsfattare får det och kan ta hänsyn till det i vår politiska vardag, så att säga. Sen är ju, jag har ju massa att säga, jag har ju tänkt väldigt, väldigt mycket kring detta. Jag tycker att en sak som är viktigt när man får såna här underlag, det är att ha is i magen. Min uppfattning är att de senaste åren så har det varit lite av en sifferbingo eller en vem kan säga mest tävling
när det gäller scenarier för framtiden. Och om man har lite is i magen så inser man att ja, vi har historiskt sett haft såna här typen av bingon innan. Och nästan alltid har det slagit fel. Nästan alltid har vi överdrivet behovet. Och det gäller egentligen nästan oavsett vilken bransch eller vad man ska säga som man tittar på. Jag tycker att jag har jobbat ganska mycket med trafikfrågor. Jag tycker att Trafikverkets prognoser är väldigt, väldigt intressanta att titta på. Just för att de alltid slår fel. Alltså det slår nästan aldrig rätt ut. Det är som en sån här igelkott. Det här är det faktiska utfallet av bilresande. Och deras prognoser går som små piggar på tidsaxeln. Liksom. Och det säger jag egentligen inte för att jag tror att vi inte kommer få ett ökat elbehov. För det tror jag att vi kommer få. Men frågan är, man måste vara lite lugn och tänka ytterligare något steg innan man börjar agera på det. Jag tycker självklart att man ska bygga ut transmissionsnätet kraftfullt. Jag tycker att man ska fokusera väldigt mycket på flexibilitet till exempel. Men man ska också ställa sig frågan, kan vi effektivisera? Kan vi göra saker så att vi inte får det här väldigt, väldigt stora behovet framöver? Och sådana saker. Ja, jag har 1000 andra saker att säga. Men, hur rimmar det här med att ha is i magen då med Lovinas uppmaningar att det krävs beslut idag med tanke på de långa ledtiderna? Nej, men jag tror, eller det är jag helt övertygad om att vi behöver ökad transmissionskapacitet oavsett vad. Och det är inte bara en fråga om att vi behöver mer el, utan det är en fråga om att vi har en ny typ av elproduktion och därför behöver transmissionskapacitet. Så det tycker jag är egentligen en icke-fråga, och där är vi politiker väldigt överens. Men frågan är liksom vad man drar för andra slutsatser. Och till exempel drar man slutsatsen att vi därmed ska tapetsera hela Sveriges yta med vindkraft. Nej, den slutsatsen drar inte jag. Drar man istället slutsatsen att man kan effektivisera mer, man kan införa styrmedel för det. Den slutsatsen tycker jag är rimligare, samtidigt som man satsar på ett havsbaserat vindkraft. Man måste tänka smart. Vad säger du, Lars? Du hade invändningar mot några av de först bara säga det, att jag tycker att Lorentz Tovatt tar upp något viktigt, för att vad han antyder indirekt är en skillnad som finns mellan honom och mig här, nämligen det man kan kalla för en önskad samhällsutveckling. Och det är sämt för att förklena hans kommentar, utan bara konstatera bortom de här viktiga analyserna så pratar han lite mer om effektivisering. Jag skulle betona vikten av stora industrietableringar, att vi inte ska ha tak för energianvändning, vi ska gärna mer av elintensiv industri till Sverige. Det är alltså ideologi eller politik, om man så vill, som är superviktig att ta i randen av allt detta. Sen är det ju så att i den här typen av analyser så har man ju naturligtvis ingångsvärden. Man kommer fram till olika slutsatser. En sån, det är ju att Lovina Lundström räknar med att vattenkraften kommer vara konstant. Jag skulle säga att det är ett riskfyllt antagande om vi tittar på dagens energisituation. All svensk vattenkraft ska omprövas. Hela grundtanken med detta, till och med från branschen själva, har ju varit att man ska minska detta. Och där är, tycker jag, en slutsats framåt man kan dra från hennes och andra analyser, att det alltså finns en politisk konklusion att det är strategiskt viktigt att värna så mycket vattenkraft vi bara kan. Det är ett typexempel på detta. Sen är det naturligtvis så att när vi ska fatta beslut så måste vi fatta beslut på bäst kunskap vi har just nu. Vi måste se att det kan hända saker vad gäller teknik, vad gäller ekonomi, så att vi om några år måste fatta andra och kompletterande beslut efterhand. Men det är klart att sammantaget så kan ju sån här analyser naturligtvis ge viktiga aspekter. Och jag skulle säga att bortom det här, om vi har över- och underskott som land som helhet, så finns det viktiga andra raster i detta. En sån är att Sverige idag med vår kombination av kärnkraft, vindkraft och vattenkraft har ett av världens bästa elsystem. Den komparativa fördelen, oavsett hur vi landar ett system i framtiden, måste vi behålla för klimatet och näringslivets skull. En annan aspekt
aspekt jag tycker vi borde prata mer om, det är ju den totala kostnaden. För att det som en familj betalar, det som ett företag betalar, det är elräkningen, det är det som avgör. Och för en industri så är det relevant att ställa den kostnaden mot vad konkurrenter i Tyskland eller Nordamerika eller Asien betalar. För ligger vi bra till sammantaget med miljö, tillit, kostnad, ja, då har vi en chans att värna välståndet framåt. Det är också viktiga aspekter som inte alltid syns i analyserna. Lorentz, du vinkar in. Ja, men för bara, dels tänkte jag bara bemöta lite av det som Lars säger, men också komplettera med min syn på energieffektivisering lite mer. För mig handlar det inte alls om huruvida vi vill ha fossilfri industri i Sverige eller inte. Jag menar, jag var med och tog fram Industriklivet som var central för att få hela hybridprojektet att komma igång. Jag tycker det här är otroligt, otroligt kul. Utan det är snarare en fråga som handlar om, men vilken potential kanske ser man för energieffektivisering? Och hur snabbt vill man liksom, är man redo att bara rakt av köpa alla de här scenarierna? Och men bara för att ta två exempel på varför jag gör en liten annan bedömning. Ta de senaste 20-30 åren i Sverige. Vi har kraftigt, kraftigt ökat den svenska befolkningen. Vi har fortsatt en industrialisering i Sverige. Vi har urbaniserats kraftfullt. Vi ligger exakt på samma nivå av elbehov nu som för 25-30 år sedan. Och om vi tittar bara på de här framtidsscenarierna och tittar på till exempel Hybrid och LKABs planer. De räknar på fördubbling av sin omsättning. Det är kul. Både jag och Lars tror jag är positivt inställda till att de ska gå mot fossilfrihet och en fördubbling. Men det är inte skrivet i sten att de kommer fördubbla sin omsättning. Bara för att ta ytterligare ett exempel med Hybrid och just fossilfri stål. Om vi tittar på några av de här mest liksom, extrema elektrifieringsscenarierna så förutsätter de ett pris som är så pass högt på el att det blir lönsamt att investera i kärnkraft. Men det priset är för högt för att Hybrid ska kunna genomföras. Och det är en signal om någonting, om att man kommer vilja satsa på energieffektivisering innan man kanske till och med satsar på ny kärnkraft. Och det är den typen av resonemang kombinerat med det som Fredrik var inne på som jag tycker var en väldigt klok synpunkt av många. Det här med att peak-timmarna kommer vi kunna ha annan typ av teknik som hjälper oss. Vätgas, biogasturbiner som kan kicka in lite då och då eller väldigt, väldigt sällan. Och det här systemet tror jag kommer bli billigare om det är liksom mer effektivt. Därför kommer det bli så, tror jag. Lars, du vill komma in där. För att bara säga, det jag tror ändå man kan lita på en kraftigt ökad elanvändning framåt, det är ju ändå att industrin ställer om från någon form av fossil energi till fossilfri el och likadant med så här, transporternas stora omställning. Det är det som inte har skett. Det skedde med olja på 70-talet, direktverkande el. I övrigt så har det varit de här vanliga, ni vet, med ekonomisk tillväxt och annat. Och här är något fundamentalt som naturligtvis händer. Sen finns det en viktig aspekt, det tycker jag Fredrik Hedenius var inne på när han pratade om yta och användning. För här finns ju någonting större som inte märks i prognoserna. Det vill säga, sitter du i en politisk ansvarsställning lokalt eller nationellt så måste du döma av mellan olika miljö- och samhällsintressen. Och här har vi alla den här typen av markanvändning. Det kan vara elnät, det kan vara produktion, det kan vara gruvor som man behöver ha för att få fram material till detta. Så är det motstående intressen som ibland kommer upp och emellanåt också ett växande motstånd på sina håll som måste bäras av. Och det är både lagstiftning, lokal förankring, men det är någonting vi måste hantera på olika sätt som ju inte alltid återigen inte syns i den här typen av prognoser efteråt. Så det är en aspekt av många som ni väger in i ert dagliga arbete helt enkelt. Jag tänker att vi ska släppa in våra övriga talare igen och bredda panelen till ett lite större panelsamtal. Jag släpper också in Åsa Pettersson som är vd för Energiföretagen. Du har suttit och lyssnat nu, Åsa, i bakgrunden. Har du några reflektioner som du direkt vill dela med dig av innan vi tar ett bredare samtal gemensamt? Tack, Therese, och tack för möjligheten att vara med här idag. Vi har ju också presenterat en scenarioanalys som nämndes här och det är väldigt intressant att lyssna till diskussionen för jag tror att oavsett vilken scenarioanalys som är den rätta så står vi ju inför ett kraftigt ökat elbehov i Sverige.
det är vi överens om, det hör jag ju på diskussionen här också. Sen exakt på terawattimmen, hur stort det där elbehovet är egentligen kanske inte det viktiga. Vilken del i den här sifferbingon som faktiskt blir rätt, det vet ingen av oss idag. Men vi vet att vi står inför en stor utmaning och vi vet att det är vissa saker vi behöver göra. Transmissionsnätet har nämnts till exempel, även regionnät behöver ju förstärkas, så här behöver vi ju hitta modellerna för att öka överföringskapaciteten inom landet och även vad gäller import och export som vi kommer att vara fortsatt beroende av, som vi hörde Lovina prata om. I vår scenarioanalys var vi ju uppe och nosade på så höga tal som 310 terawattimmar, en 120% ökning av elbehovet jämfört med idag. Och då la ju vi helt enkelt ihop alla då, detta var i maj i våras, alla då kommunicerade projekt från industrin, transportsektorn. Och vi tittade ju på, som också mycket riktigt har nämnts här, hushållens energianvändning förändras ju inte så mycket över tid. Men då la vi ihop det här och då blev det 310 terawattimmar. Det kan vi ju säga, det kommer ju inte att stämma. Och här är ju energieffektivisering, som Lorentz har nämnt, en viktig aspekt. Och här tror jag en väldigt viktig del i det här, det är ju att industrin sitter just nu och gör de här planerna som ju för omställning, som är jätteviktiga för Sverige som land och våran konkurrenskraft och våran exportmöjlighet med elen som insatsvara. Vi vet att det är el de behöver. De räknar på sitt elbehov, men ser kanske inte då vad blir det till exempel i termer av spillvärme, har man räknat med vätgasen som lagring, så att elbehovet är kanske inte det som faktiskt kommuniceras, som man kan räkna med sektorskopplingar också. Och här behöver vi ju jobba väldigt tätt ihop, energibranschen, industrin, transportsektorn och politiken, för att tillsammans skapa oss en gemensam bild av vad är det egentligen för tal vi talar om och hur ska vi möta den här utmaningen. Så ett mycket, mycket, mycket högre grad av samarbete är en viktig ingrediens i arbetet framåt. Tack Åsa för de inledande reflektionerna. Jag tänker att jag ska släppa in Lovina lite. Hade du någon tanke kring det som Fredrik tog upp i sin presentation som du direkt vill besvara? Vi har också fått in en fråga som relaterade lite till det som Fredrik tog upp kring det här med flexibilitet. Just vilken typ av flexibilitet är det ni räknar på i de olika scenarierna så att säga? Omvärldsanalys så kan den alltid fördjupas, Fredrik, det håller jag absolut med om. Där vi tittar på de olika påverkan från grannländerna, framförallt de som är uppkopplade med det nordiska systemet. Och där Storbritannien då, som jag också nämnde, kommer att ha en påverkan på de svenska nordiska priserna framöver. Vi vet ju hur höga de var alldeles nyligen. Sen kommer det också förändrade beslut i olika länder som i Polen, som vi inte hann ta med under analysen, för vi hade fel infallsvärden där. Men den probabilistiska metoden, den utgår ifrån att det finns importmöjlighet, men den beräknar också när importen inte är möjlig, och det är då det uppstår då effektbrist. Så där finns den med. Efterfrågeflexibiliteten kontra supplyflexibiliteten har vi tagit med också. Och bilbatterier, där har vi idag leverantörer och stödtjänster just kring bilbatterier och laddningsstolpar. Dock i väldigt liten omfang ännu, och vi kan inte tvinga någon att vara leverantör på stödtjänster, men vi är aktivt att få in så många som möjligt. Men du har helt rätt i att vi behöver också fördjupa oss mer i det europeiska systemet eftersom vi är så tätt ihop och knutna med varandra. Jag tänkte bara följa upp där till både dig Lovina och Fredrik, hur du nämnde spakarna som man hade att, så att säga, styra med. Du tog inte upp solkraft där, men det förstod jag ändå som från Lovina var en stor del i åtminstone ett av scenarierna de målade upp. Hur kommer det sig, Fredrik? Varför jag inte tror på solkraft? Eller bara... Nej, men så här. Om väldigt många människor vill vara självförsörjande med sol på sitt tak och ha batterier, då kan mycket väl, och jag tycker det är rimligt att ha med ett sådant scenario, men jag skulle ändå säga att det systemet är dyrare, och då är egentligen frågan, kommer folk säga att det finns ett ytterligare värde av det här som man vill ha? Då kanske man är beredd att betala för det, men jag finner det mindre sannolikt. Men bara för att det är mindre sannolikt, tycker du inte att man ska titta på det?
Jag vill bara förtydliga för Lovina, eller fråga bara, har ni med vätgasturbiner som kan täcka upp effektbrister i era analyser eller inte? För jag såg inte det när jag tittade igenom rapporten. De finns med i den allra högsta elektrifiering förnybart. Och hur har ni avgjort hur mycket sån kapacitet det är? Det är jätteskillnad om det är lite eller om det är jättemycket. Alltså, det spelar väldigt roll för hur mycket det ligger på efterfrågan, flexibiliteten. Absolut. De siffror har jag inte i huvudet, ska jag erkänna direkt. Ja. Men det kan vi kolla upp. Men, så det verkar vara vissa antaganden som har helt enkelt större påverkan på utfallen. Är det en av dem, just utvecklingen kring vätgas, och det kanske också är en av de som är mest osäkra, eller? Ja, för det finns inte idag. Utan det behöver nog se till att det kommer att finnas på marknaden. Det därför. Och jag håller ju med om att det finns många analyser 2045. Ju längre bort man kommer, ju mer osäkert det blir. Men likväl så har vi också sett integrationen med gassektorn, ser vi som en bra väg framåt för att kunna lösa problemet tillsammans. Just det. Jag tyckte att jag såg någon som vinkade lite för att komma in där, men det kanske var en som... Var det du, Lars, som vinkade lite? Nej, jag skulle säga så här, med grund i de här analyserna så tycker jag åtminstone från politisk kontext det är viktigt både med färdriktning och reformer, det skulle jag vilja säga. Jag tycker att vi har en bit, och där kan jag och Lars landa lite olika emellanåt, må hända. Men jag tycker till exempel att så här, det är viktigt om vi tittar på att prata om vikten av elektrifiering, dubblerad elanvändning, för att det är formativt för samhällsutvecklingen, för miljön och ekonomin framåt. Jag tycker det är viktigt att vi så att säga, utvecklar våra energimål och pratar om fossilfritt och inte förnybart. Jag skulle gärna se att vi har ett planeringsmål, så att vi tar höjd för att både myndigheter och domstolar har förmåga att ta hand om både elnät och produktion framåt. Jag skulle gärna se att vi har en diskussion att regeringen levererar på det vi har krävt kring ett leveranssäkerhetsmål, så man får en diskussion i någon mening. Vilken kvalitet kan man räkna med som privatperson, familj eller företag? Och sen tycker jag man ska säga också att det finns ju ett antal reformer vi måste göra de kommande åren. Elnät är en sån. Där går vi med en ryslig hastighet mot nästa reglerperiod. Jag tror vi har försuttit, eller regeringen har försuttit, möjligheter att utreda viktiga frågor. Här kommer Sverige behöva välja ut ett fåtal man hinner till nästa reglerperiod. Till exempel den tyska domen som kom nyligen. Till exempel avkastningsränta och ytterligare någonting. Sen hinns inte mer till nästa period, och så man skjuter framåt. Och dessutom tror jag att marknadsreform, jag tror att det blir en stor uppgift för kommande mandatperiod att göra ett större grepp. Inte att överge den här energy only, men att egentligen titta på ett antal, och då pratar jag inte kärnkraft, vindkraft och sånt här, utan snarare ta fast på detta med stödtjänster och det som SVK har tittat på nu. Konstaterat att den prisbild vi har haft idag med elprisområden har alltså inte funkat för att ta bort imperfektioner. Och då måste vi, menar jag, göra ett större grepp baserat på SVK och också andras analyser framåt för att kunna få en trygg elförsörjning, ett rimligt investeringsklimat så att produktion av olika slag och nät och annat kommer efterhand. Du ville komma in där, Fredrik. Ja, jag frågar till politikerna, för det finns ett antal intressanta målkonflikter i det här ju. Dels har vi där, som du, Lauren, sa, du ska inte ha vindkraft överallt. Och då finns det andra miljömål som konkurrerar med det och vad människor upplever. Det är också så, jag tror att försvaret, så en siffra hade sagt att upp till 40% av Sveriges ytor har sagt att vi vill inte ha vindkraft för det strider mot våra intresse. Och hur ska man balansera det intresset mot det förnybara? För det här kommer att bli ett problem. Vattenkraften pratar väl du om, Lars. Och där finns också den här omprövningen som delvis är politiskt i så här luddiga formuleringar som handlar om avvägning mellan vattenkvalitet och ett förnybart system. För jag tror vattenkraften kommer att vara väldigt viktig. Och så att man får hårda restriktioner, så kommer det troligen, vi håller på att analysera det där nu, men troligen spela roll. Så hur gör man de här målkonflikterna, och hur mycket blir det, ja, hur mycket fattar ni de hårda besluten, hur mycket skickar ni ner så att tjänsteman så får sitta med två konstiga formuleringar och försöker väga dem ut varandra? Lorentz eller Lars, vem vill ta den bollen? Lorentz, du får börja. Ja, jag hade faktiskt räckt upp handen innan. Ja, förlåt. Det är faktiskt jag som har för att redan liksom proaktivt svara på Fredriks. Ja, jag förstår. Jo, för jag hade faktiskt noterat det här. I och med att just yta hade lyfts tidigare i samtalet. Vi har gjort en bedömning där vi tänker att ja, vi kommer ha landbaserad vind framöver. Och den kommer växa.
Om man tittar på Naturskyddsföreningens rapport så pekar de ändå på att man kan, den kan växa ganska så radikalt upp mot 100 terawattimmar frö på land. Men det som vi har gjort bedömningen är att vi kommer inte kunna komma så mycket mer än så. Teknikutvecklingen tar oss ju ganska långt på vägen med tanke på att verken blir större och större och därför kan stå på mindre yta totalt sett. Men det som vi landar i då ändå, det är att det är till havs som vi kommer ha den stora utväxlingen framöver av ny produktion. Och där räknar vi på, vi vill ju ha ett mål om 90 terawattimmar till havs. Och när vi tittar på det, då räknar vi, när vi har snackat med branschen, att det motsvarar då ungefär 1000 vindkraftverk. Det är inte mycket om man tänker på 20 års sikt, liksom att man ska bygga ut över de här 20 kommande åren. Utan motsvarar väl max någon procent av vår havsyta. Så att, men det är ju verkligen möjligt att göra. Så att jag skulle säga att vi har den möjligheten. Sen vill jag vill bara kommentera lite kring vätgas också. För jag tror precis som Fredrik var inne på, eller den frågan som Fredrik ställde till Lovina, att en sak som vi underskattar är nog teknikutvecklingen på just vätgassidan. Den prisutveckling som sol och vind har varit inne i de senaste 10-15 åren, den ser vi ju på batterier och vätgas nu. Alltså de globala investeringarna i vätgas, de är liksom, ökar med flera tusentals procent närmsta tiden, och det kommer bli mer och mer. Så att jag skulle bli förvånad nästan om man inte kommer kunna få ihop en bra kalkyl på att använda vätgasen som en effektreserv framöver. Och då kunna täcka upp de timmar där vi varken har sol eller vind i systemet. Så att det är ändå den globala trenden som jag vill lyfta där. Åsa, du nickar där. Jag såg att du också räckte upp handen, Lars. Vi släpper in Åsa först. Vad får du för inspel kring just vätgas från era medlemsföretag? Ja, det är ju verkligen game changer framåt. Det är ju som Lovina också sa, det är ju osäkert för det finns inte idag. Och här är det ju hur vi riggar systemet. Dels saknas det ju en hel del regelverk bara att hantera, transportera vätgasen idag. Så här har ju politiken ytterligare en uppgift att ta tag i framåt. Och sen är det just den här rollen som lager eller effektreserv. Men det vi vet är att ska industrin lyckas med den omställning som planerar, så behöver de ju den här gröna vätgasen. Och det är ju där då som elanvändningen ökar. Om vi tittade på Lovinas scenario där igen, 75% av ökningen kommer från industrin i de höga scenarierna, och det handlar ju om vätgasproduktion som behöver då fossilfri el. Så att det här kommer att spela en betydande roll. Och någonstans så är det ju så här, det här blir också en självuppfyllande profetia för oss i branschen, eller alla aktörer som är med här idag. Ska vi lyckas liksom förse industrin och ge Sverige den här möjligheten, så måste vi skapa de villkoren. Annars kommer det inte att hända. Ja. Lars och sen Lovina också. Två saker. Det första är, när jag säger att man ska fatta beslut med bäst kunskap, så är ju gasen ett typexempel på det. Det vill säga, precis som de säger, så här, att det är liksom lite ny kunskap i vardagen. En sån sak kan ju vara att man tittar på hur Sverige ska fördela de EU-medel som avsätts nu som en del i återtaget efter coronapandemin. Att vi övrigt tittar på regulatoriska frågor. Sen kommer vi behöva återkomma längre fram när tekniken har utvecklat sig och på andra sätt. Fredrik Hedenus ställde frågan här med avdömning. Låt mig säga det, att den är klockren och den är mellanåt väldigt svår. Jag tycker vattenkraften är ett typexempel på det, när du sätter fingret på det. För det är klart att i det fallet handlar det ju inte om att påverka domstolarna i enskilda domslut. Däremot så menar jag att riksdagsbeslutet är glasklart, att det handlar om att värna så mycket vattenkraft vi kan, så att den politiska inriktningen, den är rätt tydlig. Att i någon mening vattenkraft och globala nyttan trumfar det lokala, så här bristen som blir då. Inte i varje fall, men på det stora hela en form av strategiskt övervägande. Så. Men visst, du kan ju uttrycka det från, så här, utöka från fråga till fråga. Diskuterar vi nämnda hybridprojektet som Lorentz nämnde och kabeldragningarna i Sörmland, så river det upp enormt mycket damm. Vi kan prata om vilken gruva som helst på samma diskussion. Du sätter verkligen fingret på en supersvar fråga.
Jag tycker att den är enklare i vattenkraften så att säga, för min del när jag dömer av. Jag tycker det finns andra frågor som är betydligt svårare. Jag ska inte runda dem utan bara konstatera att på många håll i landet så ser vi en växande motstånd eller diskussion kring en hel del av former och etableringar. Då tror jag vi måste diskutera både mellan det lokala, det nationella, beslutsfattande. Det handlar om pengar, det handlar om nyttan lokalt och andra frågor. Och sist och slutligen ska jag bara säga att apropå utanvändningen så var ju faktiskt det en del i Svenskt Näringslivs forskningsanalys kring framtida scenarier. Så hade de ju med just detta med yteffektivitet kopplat till energisektorn som var ganska intressant, som jag inte sett så många andra analyser. Lovina. Men jag kan haka på vattenkraftfrågan. Det var inte utan anledning som min sista slutsats handlar om just vattenkraftsförmåga och vikten för det nordiska systemet. Vi är mycket väl medvetna om de utmaningar vi har där. Och då kanske vi har betydligt större problem än vi har idag. Och stora problem kanske vi redan har. Vad gäller energieffektiviseringen, Lorentz, så vi har också tidigare kunnat se att den ökade befolkningen och den bibehållen elanvändningen har kvitterats med energieffektivisering. Nu är inte det den stora skillnaden, men alltså det är väldigt positivt som trend. Däremot måste jag ändå reagera, Lorentz, på ett is i magen. Jag har mycket i magen, men inte is. Och det som jag tycker i grunden är väldigt positivt, att det vi verkligen ser med de industrier vi pratar med, de vill verkligen elektrifiera, de vill verkligen få bort fossila bränslen. Så drivkraften är här och den är ju fantastiskt stark. Och det vore förödande, för vad vi inte kan se är att när industrier väljer att inte vara i Sverige för att de inte kan få el eller fossilfri el. Och den syns ju inte i prognoser framöver. Några försvinner, de har aldrig kommit upp. Och det är någonting att ta med oss, tycker jag. Lorentz. Ja, men jag måste besvara det lite då. Jag har faktiskt beställt en utredning från riksdagens utredningstjänst där jag har tittat på historiska scenariearbeten och liksom jämfört då utfall versus vad man har trott. Det är två intressanta slutsatser. Det första är att man nästan alltid har överskattat. Alltså det har varit ganska så brutala överskattningar av framtida behov. Förutom under en period under historien, och det var när alla var överens eller alla var ganska så säkra på att kärnkraften kommer att alltså lägga ner. Då valde man istället att ha scenarier som pekade på ett minskat behov. Min poäng med det är att säga att tidsandan man lever i och den politiska diskursen har en tendens att påverka hur scenarierna ser ut. Och det här är inte ett sätt att underkänna scenarierna, men jag tycker man ska liksom bara vara medveten om vad det kan få för konsekvenser av att man har en samhällsdebatt som är åt en viss håll och att det kan få effekter på hur man gör bedömningar. Till exempel, så nu har inte jag stenkoll, nu var det ett tag sedan jag läste era scenarier, jag har lite bättre koll på Energimyndighetens, men de tar ju inte höjd för en rad saker. De tar inte höjd för att det ökade elpriset kommer att vara så pass stort vid en sån stor behov att det i sig kommer trigga energieffektiviseringar, och de tar då inte höjd på samma sätt, eller i viss mån gör de det, men de tar då inte höjd på att det kanske till och med leder till uteblivna industriinvesteringar. Poängen är att den här diskursen kanske snarare har liksom drivit på i en viss riktning och sen så springer man förbi sitt förnuft på vägen där. Men återigen, jag tror som sagt på ett ökat elbehov. Och jag tror framförallt på ett behov av investeringar i transmissionskapacitet. Så det är inte det jag säger, men jag tror man ska vara lite försiktig bara. Vi har fått in, på tal om försiktig, så har vi fått in en publikfråga som undrade just kring varför era antagligen kring havsbaserad vindkraft, Lovina, var så pass försiktiga som de var. Är det någonting som du håller med om, eller hur har ni bedömt? De är lite olika vilket scenario man tittar på. Bara i somras, det vill säga efter vi lanserade vår långsiktiga marknadsanalys, kom det in 90 gigawatt extra. Så att det är ju enorma mängder. Det vi också vet är att många söker på samma plats, vilket gör att det blir inte verklighet av alla. Sen är det också i förslaget att vi tittar på var vi gör bäst nytta för kraftsystemet. Och till exempel på västkusten är det ju väldigt gynnsamt för kraftsystemet, för det finns ju starka ledningar sen Barsebäck och Ringhals till exempel. Men allting blir inte förverkligad, och det är också en fråga hur lång tid det kommer att ta. Det är någonting helt annat att bygga vindkraft på land än att bygga vindkraft till havs.
Den heter annan, det är ungefär en utlandsförbindelse för varje vindkraftverk ut till havet. Och vi ansvarar till territoriets gräns då. Vi behöver också komma överens om vem tar då resterande del och hur får vi ihop den delen. Just det. Det tar oss också lite in på det som jag tänker att vi kanske ska ägna de sista minuterna åt. Och det är just det här kring beroendet av andra länder som ändå blir tydligt i era scenarier, Lovina, om jag tolkar er rätt. Är det nödvändigtvis något negativt så att säga? Det framställs som det ofta tycker jag. Där finns det olika debatter att jämföra med vårt grannland Finland. De är importerade på daglig basis och där finns ingen diskussion om att man är importberoende. Det vi också behöver poängtera då att vi har stor nytta av våra grannländer åt båda hållen. Det finns ett väldigt starkt samarbete i Norden men även över Östersjön, Baltiska länder och Polen och Tyskland till exempel, som har hjälpt. Vi hjälper varandra i extremt stor utsträckning, så vi vill inte se det som negativt. Däremot om importbehovet baseras på icke-planerbar produktion så kan inte vi utgå ifrån att den finns tillgänglig, och det är där själva utmaningen ligger. Ja. Fredrik? Den här frågan tycker jag är intressant. Jag har hållit på med mat en del också, och det är liksom mat och el ska man inte importera, men allt annat i världen kan man importera. Och det får mig att tro att det kanske inte är importen som är problemet, utan det finns andra politiska mål i landet som man tycker är intressanta och därför lyfter upp det. Och sen det andra biten med energi som är lurigt. Vi importerar ju olja, och det har ju varit någon grad problematiskt historiskt att vi har varit så pass beroende av vissa ganska instabila stater. Och det är lätt att man tänker att om vi skulle importera el från Tyskland är det samma sak i förnybart system. Jag tänker att det är skillnad. Dels är det skillnad på Tyskland och Irak eller vilket land man vill välja. Och det andra är att i förnybart system blir det ett ömsesidigt beroende. Alltså, man kommer inte vilja kapa den linjen av strategiska skäl, för då får man blackout i Tyskland också. Och dessutom har faktiskt man inte ens kapat oljepipelines himla mycket som man vill tro. Så att jag upplever att vi har både lite andra politiska mål som kommer emellan och att man använder modell på olja för att förstå el som inte riktigt är adekvat. Så att jag ser inte riktigt det stora problemet med varken import eller export. Generellt sett så är det bra. Och det här skär lite höger till vänster där på ett roligt sätt också. Så att, ja. Ni nickar medhållande. Åsa, har du... Ja, nuvarande system bygger ju på möjligheten att kunna importera och exportera. Vi har ett liksom integrerat nordiskt system, och som Lovina också var inne på så är vi ju väldigt beroende av utvecklingen i Tyskland. Men vi ska ju också komma ihåg att vi har ju kapacitetsutmaningar redan idag. Vi sitter ju liksom med högre elpriser i Skåne och industrier som inte vågar investera eller etablera sig i elområde 4 redan idag. Så här behöver vi ju, det är ju liksom inte bara en fråga för framtiden, utan det här är verkligen en fråga här och nu kring utbyggnad av nätet som inte sker tillräckligt snabbt, och kapaciteten framförallt då i södra Sverige, där allt pekar på i Lovinas scenarioanalyser att ny produktion måste komma in i söder. Så att här har vi, och som Lars var inne på också, det första steget blir ju den nya elnätsregleringen som ska komma på plats 2024, som inte riktigt ens har startat upp än. Och det här behöver vi ju ett nytt sätt att tänka kring utbyggnad av elnät. Så det är här och nu. Lars och Lorentz, jag ser att ni båda vill... Men får jag bara säga, för å ena sidan så är det självklart att vänta kablar till våra grannländer ökar vår egen systemstabilitet, och det är bra för Sverige så, bara det sagt. Men jag tycker det i sig hindrar inte att vi bör kunna ta en intellektuell diskussion kring hur får vi rimliga och bra villkor för näringsverksamhet i Sverige. Önskan om att industrier etablerar sig här och producerar fossilfritt stål eller vad nu det kan vara för någonting. Och en önskan om att vi kan försöka nyttja den typen av komparativa fördelar vi har framåt. Och det är för mig liksom ingen större protektionism. Protektionism har ju varit om vi sätter upp olika former av gränshinder. Men att vi på något sätt värnar det svenska näringslivet och tar en diskussion och då väger in både kostnadsbild, leveranssäkerhet. Återigen, som jag sa förut, att vi i ett framtida system inte tappar de fördelarna som vi, Frankrike, Norge är länder som har haft bland de lägsta utsläppen alla kategorier, oavsett var vi landar, olika vägval framåt.
Lorentz. Ja, nej men, ja, det finns mycket att säga här egentligen. Men jag, först ska jag säga att närmast 10 åren så känner inte jag att vi behöver vara så oroliga. Vi har en hel del planerbar produktion kvar. Och vi kommer ha en otrolig vindkraftsboom. Och jag menar, apropå det som Lars nämner om industri, det är ju tack vare vindkraftsboomen som vi nu har den boomen av just grön industri som etablerar sig i Sverige. Och de ser just det här billiga elpriset som sin fördel där. Närmsta 10 åren är jag inte så orolig. Det är först därefter som det kan börja bli lite svårare att få ihop systemet, inte minst om det läggs ner några reaktorer, vilket jag tror att det kommer göra. Men då är det egentligen 2 saker som talar för att man inte behöver liksom bli tokig av en sån situation. Det ena är att Polen och Tyskland nu kommer igång med sin omställning. Skälet till att vi har så höga elpriser i Sverige idag är ju att kolkraften kapsejsar på kontinenten. Och det är bra. Det är positivt i grunden att den utvecklingen sker. De är igång med sin omställning. Det tar tid, men de kommer ändå liksom, de kommer gå åt ett visst håll. Ett ökat beroende, ett ökat importberoende vissa timmar från de här länderna är inte därmed en lika stor katastrof som det är idag. Och det andra är att i takt med att vindkraften byggs ut så kommer vätgaskalkylen bli bättre och bättre och bättre. Det är bara att titta på de norska producenterna nu. De säger att inom några år så kommer vi producera förnybar vätgas som är billigare än den fossila. Och det säger sig självt egentligen. Därför att vindkraftsbolagen, de behöver avsättning de timmarna där det blåser som mest. Det finns ingen bättre avsättning egentligen än att kunna lagra energin. Så att jag tror att på några års sikt, 10, 15, 20 års sikt, men då kommer vi kommit igång med vätgas. Och det kommer också då, inte minst på marginalen, men även i större, att minska vårt behov av import. Okej, okay. Jag ser att tiden börjar rinna ifrån oss här. Jag tänker att jag ska ta några minuter till av er tid eftersom att vi kom igång lite senare. Men då tänker jag, vad är de viktigaste verktygen framåt som vi har där för att uppnå den bild som ni då själva ser ni vill uppnå med energisystemen? Om vi börjar med dig, Lars, vad har du för verktyg för att ta dig dit du vill? Jag nämnde lite agenda förut, så jag tänker inte upprepa det på något sätt. Nej. Men jag skulle säga att för mig, utöver det här med elnät och elmarknad, så skulle jag säga en prioriterad fråga för Moderaterna och vad vi hoppas är en ny borgerlig regering, det är att göra större arbete när det gäller miljötillståndsprocesser. Jag skulle säga att politik och tillståndsprocesser, det är ett av de största hoten mot ekonomisk utveckling och att Sverige kan få en grön omställning och nå våra klimatmål. Det kan vi se i gruvsektorn, det kan vi se när det gäller elnätsutbyggnad, det kan vi se när det gäller kommunala rening och elproduktion. Här måste man göra det stora och samlade greppet. Inte sänka miljökraven, men agera på ett helt annat sätt för att kunna ta vara på möjligheterna. Och det är en av våra större prioriteter framåt. Lorentz, du får också kort, vilket är ditt viktigaste verktyg framåt för att ta oss dit du? Lovina var inne på det, att havsvind i södra Sverige har en stor systemnytta. Vi vill sätta igång med den utbyggnaden nu, och det gör vi bland annat genom att ha en nationell plan och att för utbyggnad, precis som myndigheterna har haft på land, men även anslutningsavgifter. Men sen så måste vi komma igång med systemtjänster och flexibilitet och liknande. Jag tycker att det är intellektuellt haveri att kalla det ransonering. Det handlar ju om att få marknaden att fungera mer effektivt och smart, och det måste vi komma igång med på större nivåer och framförallt med lagring i systemet på olika sätt. Och där har jag massa saker som jag vill säga, men jag hinner inte med det. Fredrik, vad tänker du? Är det här rätt verktyg som du ser det att lägga fokus på? Jo, men de låter vettiga, tycker jag, utifrån mitt perspektiv. Alltså en gång i tiden så, eller jag skulle säga, det är en positiv bit till, och det är, alltså, vind behöver liksom inte mer teknikstöd. Den rullar liksom. Den är lönsam i hög grad. Men när det just kommer till vätgas, och vi har inte pratat nu om bioenergi med koldioxidlagring och sådana saker, där kommer det fortfarande behövas statlig involvering för att hjälpa tekniken att bli billigare på olika sätt. Så det är väl det benet ska ligga till. Det som Lars tog upp om tillståndsprocesser, det börjar jag mer och mer inse hur stort problem det där faktiskt är i olika sammanhang. Och utan att kunna lagstiftningen. Åsa, vad tänker du? Är det rätt verktyg från våra politiker som branschen är mest orade för?
Ja, det är mycket klokt som är nämnt här. Det handlar ju liksom om, som vi har varit inne på, att bygga ut elnäten, röja in för fossil produktion, även tydligt fokusera på värmens roll i detta. Både kraft och fjärrvärmen blir ju liksom otroligt viktiga brickor i ökade av, eller i scenario av ökad elanvändning. För här har vi en grundbult som är väldigt energieffektiv och som kommer att finnas kvar. Sen har vi varit inne på nya marknadsmodeller som kommer att vara jätteviktiga framöver. Men även hela det här kapitlet kring målkonflikter som ju har diskuterats i termer av samhällskontrakt. Vad vill vi som samhälle och var någonstans tar vi hand på de här konflikterna som handlar om klimat och miljö? Och alla de här delarna finns ju faktiskt i regerings elektrifieringsstrategi som presenteras i slutet av månaden här. Det är väl inte jag som ska göra reklam för den egentligen, men vi hoppas ju väldigt mycket på den eftersom det här är så komplexa frågor och i den så finns ju alla de här pusselbitarna adresserade. Så vi hoppas ju att det här kan bli ett verktyg, för det är ett stort jobb gjort bakom den och vi hoppas att det kan bli verktyget med stort V som vi kan jobba med framåt. Lovina, avslutande ord. Hur känns det med det som våra talare tar upp nu? Är du mindre oroad eller? Nej. Nej. Men många kloka insikter och förståelser. Vi behöver öka tempot i överföringskapacitet och bygga ut näten mot vad vi har idag. Stödtjänster är ett nordiskt projekt, så vi inte helt ensam i Sverige kunde ta fram dem. Där vill vi också få in allt fler aktörer. Så det är oerhört viktigt. Och sen är det viktigt att komma ihåg att energiomställningen i sig är väldigt positiv. Så att vi också får den här inblicken i att vi vill ju det här. Då kan vi hitta de lösningar som behövs. Det får bli de avslutande orden. Tack så hemskt mycket till alla våra talare för att ni har tagit er tid att diskutera de här frågorna med oss idag. Och precis som Åsa nämnde så är det elektrifieringsstrategin som även står näst på vår agenda här på SNS. Så vi kommer att få en presentation av den och en kommentar från Anders Ygeman i november. Då hoppas vi att ni vill lyssna in på det mötet. Så håll gärna utkik på vårt nyhetsbrev eller i vår kalender så kommer det så småningom att komma upp. Jag vill också slå ett slag för att vi numera även kommer kunna ha seminarier på plats i våra lokaler, så det känns väldigt roligt att få välkomna er tillbaks dit så småningom. Så med det så önskar jag er alla en fortsatt fin dag och tack så jättemycket för att ni har tagit er tid att lyssna och reflektera kring de här frågorna idag. Ha det fint! Hej!